är att han har gjort ett lopp i år på de här 2004 och Perschett han hade i fjol var ju 68 hundradelar långsammare, så att det är inte speciellt många lopp han har fått i benen och ändå springer så här fort. Kolla på det här då, Vema. Det hoppar, han hoppar ju riktigt bra fortsatt. Finländaren till 7,73. Ja, vilken längdhoppstävling. Det är inte de här längderna som du är inne på med Monters frånvaro, men vilket getingbo med fina resultat. Ja, det är 7,40 som personligt rekord.